Här bakom mig håller Norrsken på med ett fixaton där de ska lösa samhällsproblem på 24 timmar. Men hur ska de göra det egentligen? Vad är ett fixaton? Det är ett hackathon, men för att fixa de stora utmaningarna som vi har i samhället. Och ett hackathon, vad är det? Jo, men det är att man samlas under ett dygn och använder teknik och kreativitet för att bygga en prototyp på någonting. Och vi ville då göra det, inte ett vanligt hackathon, utan breddade både vilka frågor som vi adresserar men också vilka som är med. Man kan välja på 5 olika teman. Sen så trattar man ner det här till en konkret idé. Och då har vi gett massa tips och idéer och presenterat massa data för deltagarna. Så de samlas sen och bestämmer vad är det vi ska göra för någonting. Och så utvecklar man en konkret produkt och så gör man en liten light-version av den idén till det som vi kallar för prototyp. Så att man kan visa på någonting som faktiskt fungerar tekniskt och som skulle kunna sen bli en verklig produkt längre fram. Du ska delta i det här fixatonet. Har du en klar vision om vad du vill göra med ditt team? Svar nej. Vad har du valt för uppdrag? Vi har fokuserat på AI safety som det heter. Så det fanns 5 challenges att välja mellan. Och vi är inne på AI safety. Så det handlar väl om att i den snabba utvecklingen att se till att den faktiskt går åt rätt håll. Att den alignar med vad vi vill att den ska hjälpa oss med och inte tillåter den att vara skadlig. Vad har du att vinna på att vara här? Men dels att få utforska och testa lite idéer. Jag tycker det är spännande att se vad jag själv kan komma på och bygga på så kort tid som det här är, 4 timmar. Men också bara inspireras av andra lag. Att se de sista pitcherna och faktiskt se vad andra har byggt och hitta för svar på de problemen som vi nu har fått lite hjälp att ta från början. Ambitionen är att visa på alla de sakerna som man kan göra med AI som har med en bättre framtid att göra. För vi kan använda AI på massa sätt för att öka innovationstakten när det kommer till nya materialer inom hållbara områden. Vi kan använda AI för att effektivisera inom våra offentlig sektor till exempel. Så det finns massa olika sätt att använda AI på ett positivt sätt och det vill vi visa upp ett smörgåsbord av. Vad betyder evenemang som Norrskens fixaton för svensk och europeisk innovationskraft? Jag tycker det är superbra för det visar verkligen potentialen med AI. Att vi verkligen behöver samla massa kunniga, smarta personer för att utveckla nya lösningar. Och det är viktigt för mig tycker jag att hela samhället ser AI som en lösning och inte som ett problem. Här finns allt ifrån unga ingenjörer till erfarna entreprenörer och forskare. Hur kan regeringen bli bättre på att ta vara på den kompetens som redan finns i Sverige? Nej, men vi har ju fantastiska talanger och jag vill ju att vi ska behålla dem i Sverige så långt det bara går. Såklart så ska vi också exportera en och annan, det är också en styrka. Men att behålla de här fantastiska människorna och då är det också viktigt att det går att starta bolag här, skala bolag, stanna kvar och att man inte känner att man behöver lämna i jakt på kapital eller på bättre förutsättningar. Så det är viktigt i sig att skapa goda villkor i Sverige och Europa. Och sen så måste vi ha perspektivet tror jag, både från offentlig sektor, politik, näringsliv, att det här är kunskap som vi verkligen behöver. Vad förväntar du dig av det här fixatonet? Men vi brinner ju verkligen för innovation, tech, kreativitet och kunskap. Och det känns som att fixatonen verkligen kombinerar alla de delarna på ett superspännande sätt. Så det ser jag fram emot, att vad vi får ut när vi kombinerar allt det. Vad krävs för att vinna? Nytänk skulle jag säga. Och jag tror att vi har väldigt bra förutsättningar för det med tanke på att deltagarna ikväll verkligen är en blandning av olika generationer, bakgrunder och framförallt industrier. Dessutom hoppas jag också att vi har en balanserad lösning med tanke på att AI har ju extrem potential i fråga om att faktiskt lösa stora samhällsutmaningarna. Men samtidigt så har det ju en påverkan på klimatet i fråga om energi, vattenanvändning och andra resurser. Så kanske kan säga att det är en eftertänksam eller genomtänkt innovation som vi ser fram emot. På vilket sätt har ni på Spotify nytta av ett sånt här event? Men lite det jag pratade om i början, att vi vill ju verkligen vara en del av och facilitera lösningar på stora utmaningar och göra världen lite bättre. Så det ser jag fram emot ikväll är att ha den här kombinationen av olika sektorer och använda just kreativitet för att hitta nya lösningar. Så att det ska bli väldigt spännande att se vad som kommer ut. Hur ser du på EUs arbete just nu att stärka konkurrenskraften gentemot USA och Kina?
man kollar på de analyser som har gjorts och det riktigt stora tappet i Europa, det har ju handlat om tech och AI-sidan. Vi är ganska duktiga på liksom traditionella industrier, men vi måste bli bättre på tech och AI. Och här är ju Sverige också ett föredöme som har mycket att lära övriga Europa. Och det handlar om att minska regelbördan så att det blir lättare att bedriva företag här. Särskilt inom tech-sidan. Det handlar om att få fram fungerande kapitalmarknader så att det finns kapital att tillgå. Även här i Sverige på många sätt ett föredöme med våra ISK-konton och pensionsfonder. Och i Sverige är det folksport att investera i aktier och fonder. Det är det inte i övriga Europa. Om du själv hade varit deltagare och skulle ta fram en lösning, vad hade du gjort för lösning? Oj, nej men alltså jag ser ju sådana möjligheter i allt ifrån liksom klimat och miljö till hur man kan använda AI och digital teknik för att få bättre luftkvalitet eller vattenkvalitet. Men också ärligt talat offentlig sektor då kan jag säga som politiker där man ser att mycket av offentlig sektor skulle ju behöva mer av digitala lösningar. Men jag tror att jag ska nog inte säga exakt hur, för det tror jag deltagarna här idag är ännu bättre på att komma fram till de exakta innovationerna. Men heja alla som är här idag, det är superviktigt verkligen. Jag har hört att man inte sover på såna här. Har du laddat upp på något speciellt sätt eller kommer du sova någonting i natt? Det återstår att se skulle jag säga. Om vi är effektiva nog kanske vi inte behöver dygna helt. Men jag kan nog inte räkna med hur många timmar som helst. Har du laddat upp på något speciellt sätt? Nej, jag kom faktiskt direkt från skolan och hade lite presentation. Så jag ska ladda upp nu.